Underbart, välkommen Sebastian Saxet! Fan vad glad man blir av det här. Ja. Läget. Vad glad man blir av det. Du är så solig. Hur kan man inte älska Jesus? Det är det. Oj, oj. För det är det som är grejen här. Tidigare har du ju varit omskriven i media och du har ofta skrivit om ditt lite struliga liv och sådär. Men sen något år tillbaka så är du alltså frälst. Yes. Hur, när blev du frälst? Eller jag tog emot Jesus 2013, men sen började den kurva liksom. En kamp ut ur det gamla. Så i januari 2016, eller februari 2016, då tog jag beslutet att släppa allt. Var det något speciellt som hände som gjorde att du... Ja, han räddade livet på mig. Jag satt smällde i en bil i 140 km i timmen. Och jag vet att det var han som räddade mig. 140 km i timmen, smällde med en bil. På vilket sätt räddade han dig då? Alltså, jag hörde en röst som sa att sätt på det bältet typ en minut innan kollisionen. Så jag sätter på mig bältet, kollar upp och sen bam! Så smällde vi. Och jag varför, får jag fråga varför du inte hade på dig bältet? För att jag satt på tänd i baksätet med en öl liksom. Så okay. Jag tänkte väl inte på säkerhetsbältet på den tiden. Det är inte jättekonstigt. Men jag har också inte på tänd med en öl. Jag har haft säkerhetsbältet på mig. Nej, det har jag inte gjort. Det lät så löjligt. Förlåt men, mig. Men du har även din pastor med dig här ikväll, va? Ja. Är det någon slags livsguru för dig då? Nej, Jesus är min ledare liksom. Utan... Och pastorn är med någon slags sidekick då, eller hur? Nej, men vi jobbar tillsammans och vi hjälper människor att lämna destruktiva miljöer och sådär. Precis, det är ju inte helt ovanligt att om man har, som du, haft problem, varit i den kriminella världen, till och med suttit i fängelse och sådär, att det är Gud som får ut den ur det här. Är det just det liksom att man hittar Gud eller är det också att man får ett nytt sammanhang med folk som tar hand om en och så vidare? Alltså jag har blivit helad i mitt hjärta. Jag hade sår och i min själ och så här. Jag var helt trasig som människa. Och jag trodde att jag var älskad på grund av vad jag gjorde, aldrig på grund av vem jag var. Och jag har blivit helad och restaurerade min själ. Och jag hade sår så där som en människa inte skulle kunna hela. Och Gud behövde hela det. Och han finns inte bara för avdankade kriminella gangsterrappare utan han finns för alla människor. Jesus står med öppna armar.